Jag har haft en relation till Bergman ganska länge faktiskt. Jag har kom ihåg första gången jag såg en film med Bergman, det var kanske 10 år eller någonting. Och då, jag tror det var Smultronstället. Och jag kommer ihåg att jag var helt sådär fascinerad, för det liknade ingenting annat jag hade sett. Det var någonting som var de här alltså, klockorna utan visare, och det var den här gamla mannen som gick runt och det, som rörde sig mellan världar. Jag blev väldigt, jag fick så otroligt starka intryck av det. Och sen så har ju, alltså Bergman har ju för alla svenskar tror jag har följt med på något sätt under alla de här åren som vi har, som jag i alla fall har varit på den här jorden. Och det är så svårt att inte sammanblanda honom eller hans verk med hans person. Och det blev också någonting när den här auktionen kom. Och det var, då hände någonting som jag tycker var, som gjorde att mitt intresse kanske stegrades. Från att ha varit liksom en fan eller att ha varit någon som verkligen gillade hans filmer, till att bli väldigt intresserad också av det här huset och de här tingen runt omkring. För att det som hände var ju att en vanlig auktion av en massa lösare blev ju någonting som egentligen handlade mer om det, alltså en sorts fetischistiskt objekt. Alltså där objektet fick en laddning. Och där blev jag väldigt intresserad. För jag har ju hållit på mycket med det där själv. I flera år har jag hållit på med James G. Frasers två underliggande principer för naturmagi. Som är det som har stått i beröring står alltid i beröring. Och lika föder lika. Det vill säga att det som har stått i beröring är, det bästa exemplet är Woodrow då. Där man alltså genom att man tar en bit av en människa, till exempel en nagel eller hår eller vad det nu kan vara, så kan du också påverka den människan. Genom att då göra en docka som är lik den människan så kan du plåga den eller utsätta den för olika saker. Lika föder lika är ju det här med att om det till exempel inte har regnat i byn på flera månader, och då kan man liksom bygga en liten bild av byn och sen så kan man vattna den och då kommer det lilla att föda det stora. Det vill säga att mikrokosmos står i kontakt med makrokosmos. Det är egentligen samma sak med den här aktionen, att de sakerna då som har varit i beröring med Bergman är också någonting som man, genom att man då köper dem, så tycker man att man själv får en beröring med Bergman. Och det där var ju någonting som jag har tänkt mycket på det såklart i med det kommersiella samhället och varför vi är så upphängda vid våra ting och så. Eller Pog & Poll-kök eller vad det nu kan vara. Jag gjorde den här serien Modern Mantra till exempel. Där jag höll på mycket med det där, att jag försökte förstå tingens kraft eller rummens kraft genom att helt enkelt skriva precis vad det var och göra de orden till sakerna. Så att det blev en sorts mellanvärld mellan där orden var beskrivande men samtidigt så var de också möblen. Och man liksom kunde egentligen, det blev som ankaren nästan. Man kan inte se bara två samtidigt. Utan man hamnar i en sorts mellantillstånd. När det gäller Bergman då. Det var ganska självklart att jag skulle åka dit och göra skisser. Och göra, alltså på något sätt att komma närmare de miljöerna. Och faktiskt få komma dit på något sätt. Jag var också lite rädd för det tror jag. Kom ihåg att jag kände att. Ska jag nu bli någon sorts porträttör av liksom människors hem och så? Men på något sätt så tog den här fascinationen ändå överhand. Men sen ville jag också göra någonting där mycket av det som jag gjorde när jag jobbade som forskare inom datorer och så var att jag ville lyfta ut
Jag ville liksom levandegöra miljöer. Och det vill jag nog fortfarande egentligen också. Jag tycker nog att det kanske är något nytt stickspår som jag ser. Att jag vill hålla på mer med installationer och mer med att försöka göra någonting. Och i det här fallet så kändes det också, i och med att jag var så fascinerad över de här objekten och sakerna och möblerna och rummen och allting, så kändes det som att jag ville göra någonting där utan att alltså, göra något jättestort ingrepp, för det hade ju varit helt omöjligt. Man får inte liksom börja såga sönder möbler eller på något sätt göra om den där miljön. Så att jag var, och sen läste jag väldigt, väldigt mycket om Bergman. Jag har ju läst de där böckerna innan, men nu läste jag om allting och jag såg en massa filmer och jag såg dokumentärer och så. Och det som slog mig väldigt mycket var att dels så är det ju lite så också att man kanske hittar, postumt så hittade jag en själsfrände, tror jag. Att jag liksom hittade någon som var ganska lik mig själv. Eller i alla fall den personen av Bergman. Det var saker som jag verkligen kunde känna igen mig i. Och en av de sakerna som jag kände att det fanns väldigt så här starka beröringspunkter, eller där jag kände att men det är precis som jag, att och det var det här nattvankandet. Den ensamheten, det här alltså nattvankandets ensamhet, den kände jag att den ville jag försöka göra på något sätt. Och då var det något, alltså jag höll på med det här också lite med att försöka när jag jobbade, för att jag försökte att kontrollera miljöer, alltså lampor och sånt där, och det visade sig vara stört och omöjligt, eller jag höll på med det ganska länge och det var svårt och det var jobbigt då. Men nu så kände jag att nej, men jag vill på något sätt kontrollera den här miljön, och då tänkte jag att jag ville kontrollera lamporna, jag ville liksom ha den här nattvankandets tändande och släckande utav de här lamporna, att det skulle på något sätt finnas en efterklang i huset. Och då satt jag och höll på med det och jag liksom jobbade, och jag blev ju så att jag blev helt uppslukad utav svårigheten. Jag tycker det är det mest fantastiska som finns. Att det ska inte vara enkelt på något sätt. Det ska vara svårt och det ska vara jobbigt och det ska vara... för att då tror jag också att då, i och med att den där tiden som jag lägger ner i det, att för mig så blev det någonting som... Jag kan inte säga att det blev viktigare än om jag skulle redan kunna det, men det blev som att jag vill gärna uppfinna saker. Jag vill gärna hitta på nya sätt att visualisera idéer eller någonting. Och då gjorde jag ju det här med lamporna. Och sen så när jag väl hade gjort en massa test hemma, jag hade gjort ett dataprogram, jag hade jobbat med det här hur mycket som helst. Jag hade kontakt med olika människor som också på olika chatboards och så hade samma idé. Och lyckades radiokontrollera lampor till slut. Och då ringde jag till Jannike som är ledare här nere. Och sa, jag har ett fantastiskt projekt. Det här kommer bli så otroligt bra. Det kommer bli som en performance. Man kan komma till huset och då finns Bergmans ande, eller vad man ska säga, eller efterklangen av Bergmans nattvandringar kommer finnas. Jag var antagligen lite överexalterad, men Jannike lyssnar tålmodigt kanske, och så säger hon helt plötsligt, ja, det låter helt fantastiskt, Thomas, det kommer bli en fantastisk installation, men det är ju ingen som får komma dit. Och då, jag vet inte om ni kan tänka den här bilden, men det var det som ett korthus som bort in. Allt det där arbetet som jag hade gjort, allting som jag hade varit... Så då var jag ju tvungen att tänka om. Och jag är väldigt glad över det faktiskt, för att jag tycker att det som blev nu egentligen ligger närmare min ursprungliga intention. Och jag tycker också att det är det som är så intressant med arbetet, att arbetet tar en hela tiden till nya vägar, nya hinder att överkomma. Och det som kommer ut på andra sidan,
blir någonting som man aldrig hade kunnat tänka ut innan. Och nu i detta fallet så blev det en film, och den filmen hade jag inte bara kunnat sitta och hitta på. Ja, sen var det också det här med att jag hade ju sån otrolig tur också att Andreas Klerup, som jag kände lite grann sen innan, han var också stipendiat. Och vi hade en liten middag, och då, jag är ju alltid sån att jag tycker om att visa mina saker. Jag har inga som helst problem att visa saker. Jag tycker att det är bra om människor tycker saker innan man själv har gått in i massa irrvägar och snårat in sig i massa konstiga saker. Så att jag visar ofta det som jag håller på med, och då gjorde jag det. Jag visade det för Andreas och Sahara. Och Sahara tyckte det var så, hon sa det, så, ja, det här är jättefint och så här. Och Andreas blev så där tyst. Jag tänkte, gud, han gillar inte det, eller han liksom. Och sen så satt vi så där och vi pratade och vi fortsatte vår diskussion och allting, och sen så efter kanske en halvtimme eller 20 minuter så reste sig Andreas plötsligt upp och så sa, nej, men jag måste gå ut och spela musik. Eller jag vet inte ens om han sa någonting, han bara gick ut till musikstugan. Och det var ju lite konstigt, tyckte man. Ja, han har gjort middag och så. Men sen kom han tillbaka då efter, jag vet inte hur lång tid det kan ha varit, men kanske var en halvtimme. Och då hade han alltså fått, och det här är ju fantastiskt egentligen, att han hade fått musiken till filmen i huvudet när han alltså bara såg de här bilderna. Så han var tvungen att få ur sig detta. Och sen så kom han då tillbaka, och då hade han spelat in det på sin iPhone. Då hade han gått ut till Caballerites flygel, spelat in det här på iPhone. Och det var också så fantastiskt, för den var precis lika lång som filmen var, som jag hade visat. Och där gjordes musiken då. I målningarna var det så att jag kände att jag var tvungen att hitta de här perfekta pennorna, jag var tvungen att hitta den perfekta färgen, jag var tvungen att skapa det här rummet kring det för att jag skulle kunna utföra dem på det sättet som jag hade i huvudet att jag ville göra. Och i skulpturerna så handlade det såklart om någonting annat, men det är som att idén ska på något sätt bindas ner i ett material. Och det är egentligen, idén är egentligen bara det första steget i denna processen, där man sen omvandlar ett material, i en målning så är det ju en platt yta, till att beskriva ett rum eller till att beskriva någonting. Och i den processen så tycker jag att det absolut viktigaste finns, för att det är egentligen det som man möter. Och jag tänker så här ofta, att man möter inte ett konstverk med intellektet, utan man möter det med kroppen. Man kommer till det. Och en skulptur kan man ju gå runt till och med och uppleva massa olika. Och därför måste skulpturen funka i alla vinklar. En målning är liksom någonting som man upplever framför och ur en vinkel, men det finns också en otrolig komplexitet i målningen, där varje streck är ett val. Varje
allting är ett val utav en människa. Och där valet blir avtrycket och det blir som att det blir en sorts kondenserad tid kan man säga. Alltså det blir någonting som är väldigt direkt men samtidigt väldigt komplext. Och där finns nog det som jag egentligen intresserar mig för som konstnär. Alltså jag tycker att i processen när jag gör saker så händer det precis lika mycket som när jag får idén. Om inte mer egentligen. Och jag omvandlar materialet utifrån någon sorts... Och det är en pågående process som sker hela tiden. Det är inte någonting som man har bara en idé och sen så gör man grejen och sen är det klart. Utan allting samverkar och när det är klart, då kan man möta det med kroppen.